Det var en ren slump faktiskt. Jag funderade på att köpa en ny bil. Ville ha en lite roligare bil. Tänkte om jag ändå skulle ha en bil. Då kollade jag efter lite olika modeller. Inget riktigt kändes så det är jättekul. Gamla amerikanare, nej det kändes inte riktigt för mig. En snygg Mersa, varför inte? Fast kändes lite tråkigt. En Tesla, ja kanske, men lite väl dyr. Och jag har inte ångrat det en sekund. Det finns ju ingen coolare bil. Ja, det finns snyggare bilar, det finns dyrare bilar, det finns snabbare bilar. Men det finns ingen coolare bil. Det har sin utmaning att köra den här i Norrland på vintern. Men skam den som ger sig. When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Dom-dommen.